Ja, det var ju jättetaskigt av mig att säga att ingen får lämna salen när det fanns kaffe där ute. Det förstår jag själv. Vi ska fortsätta prata nu om hur vi kan se till att en mångfald av kulturmiljöer bevaras. Och i lite grann i ljuset av de stora inventeringarna som Rickard Solenius vet väldigt mycket om. Rickard, som står här längst bort, arbetar på Riksantikvarieämbetet och har som antikvarie lång erfarenhet av inventeringar och landskapsfrågor. Idag jobbar Rickard med att utveckla hanteringen av fornminnesinformation inom programmet DAP, Digital arkeologisk process på Riksantikvarieämbetet. Bland gästerna så finns Jan-Olof Westerberg, överintendent och chef för Naturhistoriska riksmuseet. Vi har Eva Svensson, professor vid Karlstad universitet, forskar om kulturarv och hållbar utveckling. Och Fredrik Sjöberg som är biolog och författare, hedersdoktor vid SLU, stämmer. Och flugsamlare. Varsågod, Rickard. Tackar. Jag tänkte faktiskt, om man tittar i programmet så står det om fornminnesinventeringen och att det ska liksom ta utgångspunkt i fornminnesinventering det här samtalet. Och i min värld så kanske inte alla vet vad fornminnesinventeringen är. Och det kan tyckas märkligt för gamla fornminnesinventerare, men så är det faktiskt. Så därför tänkte jag köra en kort historik, bara för att liksom sätta grunden, liksom en bakgrund till det samtal som sen kommer föras. För fornminnesinventeringen, när man pratar om den så pratar man om den nationella fornminnesinventeringen som ett nationellt projekt. Och det var någonting som Riksantikvarieämbetet bedrev från 1930-talet fram till början av 2000-talet. Och bakgrunden till det var faktiskt ett riksdagsbeslut som sa att alla kända fornlämningar skulle presenteras på den ekonomiska kartan som Kartverket då skulle börja ge ut. Och anledningen till det var faktiskt att man tyckte att fornlämningarna hade ett... man pratade om att det har ett betydelsefullt intresse, allmänintresse ur kulturell synpunkt. Alltså det var någon slags folkbildande tanke bakom det där. Och uppdraget att ta fram det här underlaget för kartorna, det gick till Riksantikvarieämbetet. Och där tänkte man att man vet väl alla, man känner väl till alla fornlämningar. Man har varit på sedan 1600-talet och samlat in uppgifter om gamla förhistoriska minnesmärken och högar och sånt. Så man har lite koll på allting. Så det här kommer nog att vara ett sånt där jättestort arbete. Så då körde man igång på Gotland. Och man hade faktiskt fel. Det var liksom otroliga mängder som kom. Och man var minst sagt förvånad. Det var svärdslipningsstenar och det var gravar och det var husgrunder och massa konstiga saker. Ni kanske har hört om husgrunderna när Gustav Svedjemo berättade om dem en trappa ner. Jag var inte själv med, men jag hörde förut. Så det. Och så där fortsätter det. Län efter län. Det var otroliga mängder lämningar som kom fram. Och hela tiden så följde det här arbetet då utgivningen av fastighetskartan. Och vad var det då man egentligen hittade? Från början så var det, registrerade man de uppenbara lämningarna som den här fångstgropen. Nej, det var inte alls i början, förlåt. De uppenbara lämningarna som, eller monumentala, som fornborgar, runstenar, gravfält och sånt. Men ju mer tiden gick, desto mer insåg man att det här landskapet som vi håller på att gå i, det är mer komplext än vad det till en början kan se ut att vara. Så vissa företeelser börjar man successivt ta med i inventeringen och man börjar omvärdera landskapet. Det hela tiden var någon slags lärande process. Ett exempel på det är att i Småland så fanns det stora områden med odlingssten och odlingsrösen. Och det där från början så trodde man att det är väl spår efter 1800-talets torpexpansion. Då tyckte man inte att det var intressant. Men sen så börjar man fundera lite på att kunde det verkligen stämma? De är ju fruktansvärt stora, de här röjningsrösområdena. Så börjar man registrera dem så smått och sen så börjar man undersöka, titta lite närmare på dem. Och då inser man helt plötsligt, fasiken, de är ju flera tusen år gamla. Det här är ju absoluta fornlämningar, utan tvekan. Så då börjar man registrera dem systematiskt. Och så var det med många företeelser, att man, liksom, man såg någonting i landskapet, man började fundera och sen så började man registrera. Och till slut så började man så var det ett ganska brett spektrum av lämningar som blev registrerade under de här inventeringarna. Det var allt ifrån det förhistoriska, stenålders på platser och gravfält, till sentida saker som industrilämningar, renvallar. De behöver inte vara sentida, de kan ju vara från medeltiden. Men liksom, det är ganska brett och man brydde sig inte så mycket om
Jag läste någon gammal fornminnesinventerare skrev att det finns liksom inget inslag av nostalgi i fornminnesinventeringen. Man registrerar det man ser, punkt slut. Och sen så kanske man inte ser allting. Inventeringen växte och blev ganska stor, och som störst var den på 1980-talet. Men sen så började den monteras ner i mitten av 90-talet. Och det berodde väl kanske på någon allmän trend på liksom att man skulle föra ut besluten ut i landet. Men det hade också att göra med att, tror jag, eller jag vet, fornminnesinventeringen innebar ju att de som inventerade fick en otrolig kompetens att läsa och förstå landskap. Och den där kompetensen hade inte så jäkla stor nytta på Riksantikvarieämbetet. Utan den behövdes ute i landet där man fattade beslut om konkreta beslut om unika kulturmiljöer. Det gör man inte på Riksantikvarieämbetet. Utan vi är mer över, ser lite från ovan. Upplåsta tycker en del, men kanske inte jag. Så då började i mitten av 90-talet, så gjorde man en omställning och där inventeringen gjordes i samarbete med länen, till exempel med länsmuseerna och länsstyrelserna i Norrbotten och Västerbotten och i Småland till exempel. Men successivt så började också ämbetet ändra sin inriktning mot att vi är en myndighet som inte ska jobba med den typen av operativ verksamhet. Så 2002 blev inventeringen sista år. Och idag så finns det ingenting i vårt uppdrag som vi får från regeringen som säger att vi aktivt i fält ska samla in uppgifter om kulturhistoriska lämningar eller andra typer av kulturhistoriska företeelser. Det är inte Riksantikvarieämbetets uppdrag längre. Själva inventeringen som sådan, det var mycket av ett ensamarbete. Det var långa fältsäsonger. Man jobbade själv. Någon gång i veckan så kom en mer erfaren arkeolog ut och kontrollerade de registreringar som hade gjorts och såg till att allting var rätt. Med sig i fält så hade man ortofoton där man prickade in det man såg. Man hade anteckningsböcker där man beskrev de här lämningarna. Och sen så hade man pennor förstås. Och sen så hade man en termos och mackor. Och i handen var det liksom nästan fastväxt en kompass. Allt det där, alla utrustning samlar man i inventeringsväskan som också har nästan blivit som någon slags mytiskt objekt som man pratar väldigt mycket om. Och säger en del som kommer in i mitt tjänstrum, du har en inventeringsväska. Ja, det har jag. Från början så cyklar man runt i landskapet, sen börjar man köra bil. När vi inventerade i Norrbotten runt 2000, då flög vi helikopter. Och det var faktiskt då var det den enda verksamheten på Riksantikvarieämbetet där expenserna var högre än lönekostnaderna. Och det var ett ganska speciellt arbete. Man arbetade ensam i ur och skur under flera månader och rörde sig liksom överallt i landskapet. Och det låter ju inte riktigt klokt. Alltså, man kan ju fråga sig vad som drev dessa människor. Och en del stod faktiskt inte ut. Andra fortsatte år efter år efter år efter år efter år efter år efter år, liksom i decennier, exempel på. Och det var liksom ett speciellt sätt att leva. Och det finns också en hel del berättelser som är kopplade till inventeringslivet. En del handlar om oväntade fynd, men ofta handlar det om liksom de här strapatserna. Liksom när bilen går sönder, eller när blixten slår ner, eller en ilskna tjurar och märkliga möten med människor. För inventeringen handlar också mycket om möten med människor i bygderna. För man gick runt och knackade dörr och frågade, liksom, har du några flintyxor i byrålådan? Typ. Men när gamla inventerare träffas så berättar de gärna inventeringshistorier. För en tid sedan, kanske några år sedan, så var det GD-överläggning mellan Riksantikvarieämbetet och Naturhistoriska riksmuseet. Och GD-överläggning, det är när två generaldirektörer möts och diskuterar gemensamma verksamhetsfrågor och kanske också beslutar om olika samverkan kring samarbeten och sådär. Jag var inte med vid det här speciella tillfället, men jag frågade en som hade varit med. Ja, hur var mötet med Riksmuseet och Riksantikvarieämbetet på G-nivå? Så det var bara en stor suck. Ja, men det var väl bra. Dagordningen gick man igenom på 5 minuter och sen berättade man bara inventeringshistorier för varandra. Ja, men vi hade väldigt roligt. Det var väldigt bra GD-överläggning. Ja, men det tror jag säkert. Det var ju inventerare. Det är en speciell sorts av kompetens också som
gör att man kan samarbeta. Och därför, och nu tänkte jag avsluta med liksom den lilla berättelsen för att lämna över till deltagarna att få presentera sig själva. Och då kan vi börja med Jan-Olof. Ja, ska vi se den på. Yes. Jag heter alltså Jan-Olof Westerberg. Jag är sedan 9 år tillbaka förmånen att vara chef för Sveriges nyfiknaste myndighet, Naturhistoriska riksmuseet, som just den här veckan och just på lördag fyller 100 år sedan Gustav den V gick ut genom dörrarna. Men egentligen i grund och botten så är jag museiutbildad och arkeolog. Jag jobbade under andra halvan på 80-talet som fältinventerare uppe i norra Sverige innan jag blev länsantikvarie 1991 och jobbade sedan 17 år på Länsstyrelsen i Norrbotten. Väldigt länge kan jag säga. Så jag har liksom, jag har levt mitt liv som ett slags gränsgångare mellan natur och kultur. Förutom att jag är då samlare och jag samlar på arkivmaterial och jag håller på att titta på roliga saker och sånt. Jag har haft ett fantastiskt spännande liv. Nu har jag 4 månader kvar på mitt nuvarande jobb innan jag ska sluta. Men jag kommer att fortsätta jobba ganska mycket internationellt eftersom jag är styrelseledamot i Internationella naturvårdsunionen, IUCN, sedan 3 månader tillbaka. Så det blir att flyga och fara på långa avstånd. Mm. Och med oss här är också Eva Svensson från Karlstad universitet. Ja. Jag är fornminnesinventerare, ska man väl säga. Jag ser att längst bak i publiken så sitter min första platsledare, Peter Norman här. Ja, som släpade ner mig till Småland 1987. Som jag körde ner i en liten skraltig folkabubbla som du dessutom fick hjälpa mig att reparera, minns jag. Det kommer inte du ihåg, men det gör jag. 1987 började jag fornminnesinventera och jag höll på mer eller mindre fram till och med 1994, mestadels i Värmland. Så jag var en del av det Värmlandsgäng som höll på många år där tillsammans och som hade en lite speciell kultur. Vi var nämligen väldigt förtjusta i torplämningar. Och det var hade vi någonting som vi fick debattera det med andra inventerare men också med de antikvariska myndigheterna och så vidare överhuvudtaget här att de här sentida lämningarna, de var ju inte fornlämningar, de var ju kulturlämningar men vi tyckte ändå de var värdefulla och varför tyckte vi det? Ja, det var väldigt speciella omständigheter som gjorde att vi fick upp ögonen för det här då, de lämningarna. Så att det blev någon speciell identitet där kring oss som ville försvara de här lämningarna. Och sen så helt plötsligt så kom direktivet att vi inte skulle inventera de här längre. Och då minns jag att vi blev alldeles handfallna, men vad ska vi göra nu då? Och det här som Rickard berättade, att man gick ut och träffade folk hela tiden, det är ju en av inventeringens stora glädjeämnen. Det är alla de här människorna man träffade som man gick vilse tillsammans med och fick liksom lotsa tillbaka här diskret så att de trodde de hittade hem själva och så vidare. Men för dem blev det också en väldig omställning när vi inte helt längre skulle inventera det de uppfattade som fornlämningar. För ofta var det ju så att man knackade dörr och frågade, vet ni om det finns några gamla saker i trakten? Då fick man ju en radda torpnamn. Och sen ska man säga, nej men du är inte intresserad om, ni känner inte till något annat då? Och då var det en man som svarade, jaha, sa han, du är så intresserad av sånt som inte finns, men det som finns, det är du inte intresserad av. Och det var lite grann skiftet i Värmland här som jag minns faktiskt. Men jag känner fortfarande, fornminnesinventeringen, där fick jag någonstans min arkeologiska identitet och den har jag haft med mig sen i forskarlivet. Och nu när jag jobbar väldigt nära mellan kulturarv och miljöfrågor så känner jag att fornminnesinventeringen är det som har lärt mig mycket av det jag har behövt för att kunna jobba i skärningspunkten mellan natur, kultur och hållbar utveckling idag. Och inte minst hållbar utveckling för vanliga människor. Precis. Och jag vet inte om ni gick på Fredriks föredrag kring varför man överhuvudtaget håller på i förmiddags. Fantastiskt bra. Men Fredrik är här nu igen och ska fördjupa diskussionen. För er som inte var med så kan du presentera dig. Ja, Fredrik Sjöberg heter jag och jag försökte bli biolog en gång när jag var ung och dum men började i slutet av 80-talet att skriva böcker och det har jag hållit på med sedan dess. Ett ämne som jag har intresserat mig särskilt för är samlandets psykopatologi. Delvis utifrån egna erfarenheter som flugsamlare. Numera har jag slutat med det och samlar mera konst, men det här samlaren intresserar mig mycket. Och
Också landskapet relevant i sammanhanget här idag kan möjligen vara en essä jag skrev för länge sedan som hette Det läsbara landskapet och dess analfabeter. Det handlade inte om fångstgropar dock. Om ni undrar vad en blomfluga är så finns den där. Ja, vi ska nog inte fördjupa oss i det för då får vi inte tid över till annat. Men de är väldigt billiga att samla kan jag säga. Själv ska inte jag presentera mig så mycket, men vi pratade lite innan, jag och Eva och Fredrik, kring liksom samlandet och om man uppfattar sig själv som samlare. Och Lars, Jan-Olof sa att han är samlare. Mm. Men du var inte samlare. Nej, jag skulle nog, om jag ska karakterisera mig för någonting i relation till fornminnesinventeringen, så är det först och främst upplevare, men också användare. Upplevare för den tid som jag har när jag gick där och var fornminnesinventerad. Det var en upplevelse. Och direkt vi upptäckte här, vi har ju fornminnesinventerat samtidigt här, och så då blev det ju genast de här gamla historierna igen då. Det, alltså, det är ju den här totalupplevelsen man har som fornminnesinventerad. Ja, det är ju samma platsledare också. Peter bland annat. Peter, jag var och återbesökte Likskär för 3 veckor sedan och tittade på lämningar där ute. Tänkte på dig då. Ja. Alltså en sak som slår mig, var får ni alla stålarna ifrån? Fick, alltså, menar du? Det här liknar ju väldigt mycket, ni vet, man publicerar såna här landskapsfloror och liknande. En armé av amatörer anmäler sig och får varsin kvadratkilometer ruta och inventerar livet ur sig under 10 somrar i rad. Utan ett öre i ersättning. Det verkar vara något liknande ni har gjort mot betalning. Fornminnesinventeringen var ju, det fanns, nu vet jag inte om det var ett särskilt statsanslag kopplat till karteringen. Men jag vet inte, har någon någonsin räknat ner vad det kostade hela inventeringen? Men det måste ju vara någon miljard. Ja, jag gjorde ett överslag en julnatt när jag kunde sova. När man inte har bättre för sig. Och då var det, alltså mellan tummen och pekfingret, 1 miljard. Men plus minus 100 miljoner kanske eller något sånt. Jag gjorde en utredning 2005 som berörde fornminnesinventeringen lite perifert, kunskap för biologisk mångfald. Då försökte vi uppskatta hur mycket samhället hade lagt på inventeringar från tillkomsten av miljöbalken. Alltså från 1998 och framåt. Och vi kom upp till en, och då var inte fornminnesinventering räknat, någonstans mellan 10 och 15 miljarder i naturlandskapet framför allt. Det är enorma summor som omsatts i inventeringsverksamhet i landet. Och jag tänkte säga, det är ju inga pengar alls. Men det får man jämföra med. Det var ju synd att man la ner det. Ja, jag måste säga att jag tycker för 1 miljard så har vi skapat något otroligt som ju faktiskt saknar motstycken internationellt. Jag skulle säga att jag är inte bara en upplevare, jag är också en användare. Ständigt och jämnt kan man använda fornminnesregistret i forskning, i presentationer. Om man ska iväg någonstans och hålla ett föredrag, vad gör man då? Jo, då går man ju snabbt in på det här lilla fornminnesregistret och kollar. Då är det FNs. Ja. Mm. Så det är ju någonting som går att använda. För grejen för er som inte vet, så resultatet från inventeringarna samlades i ett register på Riksantikvarieämbetet som hette fornminnesregistret. Nu har det blivit digitalt och kallas för FMIS, fornminnesinformationssystemet. Det är jag som är för gammal för att uppdatera mig. Nej, men man kan säga fornminnesregistret, det spelar ingen roll. Det... Du sa en sak också intressant i din inledning, och det var att det som jag tycker var en av de stora fördelarna, inte bara med fornminnesinventering utan med alla de här yttäckande landskapsinventeringarna, det var att, jag ska säga så här, hur många av er som jobbar i rummet här har varit ute och inventerat någonting? Ja, ser det är hälften. Det är den bästa skolan att lära sig att läsa ett landskap. Ja, absolut. Och genom att lära sig att läsa ett landskap, även om vi vet att vi ser ju inte allt. Jag menar, jag var tillbaka och tittade, jag hittade en labyrint till för övrigt. Jag ska anmäla den på rätt sätt. Vi lär oss att se och tolka den värld vi lever i. Och vi lär oss att förstå vad vi inte ser. Och vi lär oss att förstå att det vi inte ser ibland kan vara lika betydelsefullt. Eftersom kulturarvet är föränderligt, det är ju inte statiskt. Synen på kulturarvet. Och det är väl samma sak när det gäller biologiska inventeringar, när man inventerar efter blomflugor och sånt. Att det är liksom den här förmågan att förstå landskapet. Precis, med den lilla skillnaden att det infanns ett antal fullblodsidioter på något departement och bestämde sig för att lägga ner Svenska artprojektet och Nationalnyckeln, som skulle vara det största bokverket i Sveriges historia med 200 band
hur många band kom ut? 17? Ja, jag tror att det är runt 20. Alltså, det var därför jag funderade på över det här med pengarna. Va? Därför att här har vi då ett likartat, det är ett alfabetiseringsprojekt av närmast kinesiska dimensioner. Alltså visst, en fördel med den här typen av verksamhet är att man utbildar en kader av inventerare som då gör en väldigt stor nytta i verksamheten i samhället. Man skapar också förutsättning för en ren alfabetisering, för läsbarhet. Att man lär människor att läsa ett landskap och därmed inte blir fullt lika lättlurade som andra. Nej. Är. Det finns ofta olika intressenter som vill exploatera ett landskap. Jag skulle säga en sak till som är väldigt viktig för den här miljarden kronor. Hur många människor har inte fått möta akademin eller den antikvariska verksamheten? Och hur mycket har inte vi lärt av dem? Alltså jag tycker det var en av de stora sakerna som man ju lärde sig att hantera som inventerare. Det var ju att möta människor och människors frågor om sitt förflutna. Men också betydelsen av de vetenskapliga berättelserna. Som jag tycker vi har missat ganska mycket under senare år. Alltså det är väldigt, väldigt väsentligt med de vetenskapliga berättelserna. För att en hög med stenar är inte särskilt intressant om inte den vetenskapliga berättelsen finns till. Och den stod vi ju ofta för. Vi stod ju för en enorm informationskapacitet om vårt kulturarv jämt emot människor över hela Sverige. Och jag tror att det här är ganska viktigt att komma ihåg. Vi såg ju senast nu här i veckan bara vad som händer när man glömmer människor. Och hur ofta möter vi de här människorna nu? Jag tror att det du säger är extremt viktigt för oss alla att tänka på. Därför att fornminnesinventeringen hade ju många karaktärer, och inventeringen av fältarbetet har många karaktärer, folkbildningsdelen. Och inte bara folkbildning, utan det gemensamma utbytet av en tanke och en idé. Mötet mellan oss som kallar oss professionella inom ett område och de som inte är professionella, men oftast har väldigt mycket lika samma kunskaper. Mötet och det samtalet skapar en förståelse mellan olika grupperingar. Ju mer vi drar isär det där och professionaliserar det vi gör, desto sämre förståelse kommer vi att få för att vi ska uppnå de mål vi ändå är satta att uppnå. Så det är jätteviktigt det Eva säger. Tycker jag. Och jag skulle säga också det jag har sett senare när jag forskat om de här bitarna, det är ju att kulturarvet fungerar som en mötesplats. Jag brukar prata om det som ett boundary object. Det är någonting som folk kan samlas om oavsett vad de tillhör för kyrklig samfällighet, partitillhörighet. De flesta är lite äldre. Men ändå, folk kommer från olika håll. Så det är liksom en väldigt obestämd mötesplats. Men ändå någonting som faktiskt folk kan mötas kring. Därför att man kan lägga... Det finns någonting, en gemensam förståelse men också utrymme för egna värderingar i det. Vilket gör att jag skulle säga att det är en ganska unik mötesplats vi har för att bygga mycket annat än bara kunskap om, inte bara, men kunskap om det förflutna eller kunskap om kulturarvet. Här finns alltså vad vi som samhället efterlyser ofta, en mötesplats. En fråga. Jag som då inte kan så mycket om det här fornminnesregistret och så. Jag älskar ju register. Alltså den här stasiaktig, rigida saker. Jag tror det är bra. Jag förstår att inventeringen är avslutad. Registret finns där, det används uppenbarligen. Fylls det på kontinuerligt? Växer det? Är det här en organisk storhet som hela tiden det är en organ, byggs ut? Det är en organisk storhet som hela tiden liksom byggs ut och förändras. Alltså informationen i sig, när man tar bort en lämning, när man hittar nya olika arkeologiska uppdrag så rapporteras det in till Riksantikvarieämbetet. Problemet är att det inte är en systematisk uppbyggnad, och det skulle jag säga är en väldigt viktig skillnad. Det är inte en strategisk och systematisk uppbyggnad som det var under fornminnesinventeringens tid. Nej. Då fanns det liksom, nu är det mera att det händer som när du åker ut och hittar en fornlämning. Det är när det är arkeologiska undersökningar, när det är annat. Det är inte en strategi riktad mot kulturlandskapet som helhet, kan vi säga. Vem har access till det här? Vem kan jag som amatör gå in och lämna ett bidrag till det här? Ja, det tar väldigt lång tid, att många steg. Alltså, du kan meddela ett länsmuseum eller en länsstyrelse att du har hittat någonting. Och sen så kontrollerar de om det stämmer i den bästa av världar, och sen så skickar de in informationen. Men det här är en viktig diskussion, därför att jag har ju haft fördelen att nu sitter jag på en forskningsinstitution som tillika är en publikinstitution. Vi har gått över 620 000 besökare, och så vi kommer att öka 35% under det här året. Och tidigare suttit som myndighetsmänniska, och ofta som myndighetsmänniska så har vi ju att hantera registersystem för att göra kvalificerade bedömningar.
Och då är det väldigt lätt att fastna om man inte har varit själv med i sammanhang och fånga data och tro att det vi ser på vår skärm är en verklighet. Det kan vi glömma. Det kan finnas lika mycket mellan punkterna oavsett om det är blomflugor eller vad vi nu har på de här punkterna. Man måste lära sig metodiken för att tolka och se och läsa och omsätta det här på ett bra sätt. Och där, jag har varit borta från myndighetsarbetet i den karaktären under 9 år, så att jag kan inte säga hur det fungerar idag. Men jag har gjort reflektionen, för jag är sån där privatanvändare av FMIS och jag sitter och kör ut datorsätt och liksom håller på själv. Och det jag kan se är att jag tycker att det finns en, att representativiteten förändras i materialet över tid, bland annat på det här skälet. Det finns ju, alltså, vi jobbar ju nu med att utveckla hanteringen av fornminnesinformation och just de frågorna, liksom, hur ska man förstå informationen? Alltså, hur, om jag ser att det här är en torpgrund som är registrerad, för att kunna använda den informationen så måste jag veta vilket syfte var man att registrera den här torplämningen. Var det bara en arkeolog som råkade gå ut och plocka svamp och hitta den och sen så rapporterade in den till Riksantikvarieämbetet? Eller var det en systematisk inventering i den här socknen efter torplämningar? Det säger någonting kring liksom hur man ska se på just det enskilda objektet. Det stämmer. Och till det kan man lägga också att under en tid när inventeringen var stor och skalades upp så skedde ju ett... både en kvalitetssäkring men framförallt en rumslig kvalitetssäkring. Man rörde sig i vissa rutor och så tittade man på dem med en gemensam metod. Men det var ju inte alla delar av landet som kom att beröras. Nej. Vi har områden här i södra Sverige där vi har haft 2, 3, 4, 5 omdrev, alltså de har gjort samma område igen. Vi har områden i stora delar av Norrland där man överhuvudtaget inte ens har varit ute och tittat. Och problemet med det är att man skapar ett underskott på tillgång till de regionernas historia. Man skapar en vi och dom-känsla någonstans, att det finns ett kulturarv accessbart via FMIS och andra områden som man kan tolka och forska och se, och i andra finns det inte. Det här är ett... Det är mina före detta medarbetare. Jag tror de har hört mig säga det förr. Egna gruppis, ja. Jag har inte med mig dem, de har kommit alls. Det är ett problem rent generellt, därför att kulturarv, liksom naturarv, kan vara ett underskott som också handlar om vår identitet som människa på olika sätt. Trots det skulle jag faktiskt vilja säga att här har ändå fornminnesinventering brytit ny mark genom att ha inventerat områden som inte hade besökts arkeologiskt sett annars. Många områden. Sen kan jag ju bara beklaga, jag har ju själv återanvänt och beforskat ett sånt område som råkade ligga i Svealand och därför behandlades som ett Svealandsområde fast hade ren Norrlands karaktär, och det bara dråsade in hur mycket fornlämningar som helst då. Så att jag kan ju verkligen skriva under på det här att det händer saker och ting bara fornminnesinventeringen kommer ut och att den behöver komma ut. Eller vad man nu ska ha istället. Men vikten av det här, det skapar ju en helt ny bild av vårt förflutna, men också av vårt kulturlandskap och bilden för människor idag. Jag mötte ju hela tiden människor som ju sa, ja men vi lever i ett område, det var finnarna som kom hit på 1600-talet. Ja men du, här har vi liksom tusentals gropar, de är från vikingatiden. Alltså den upplevelse de människor hade av det, den är väldigt svår att beskriva. De ville jag skulle berätta, komma på alla samma föredrag år efter år efter år. Jag sa, jag har inga nya resultat, det gör ingenting. En gång till. Identitet. Identitet, ja. Men det är också ett arv från inventeringen är just den här insikten att vi aldrig kommer bli klara. Vi kommer alltid kunna hitta mer. Jag gjorde någon sån här spridningskarta över bytomter i Småland. Där det i Kalmar län är väldigt, väldigt få bytomter registrerade i våra system. Det är kanske 20 stycken. I Jönköpings län är det några fler. Och sen så när man kommer in i Kronobergs län så är det helt svart. Och bytomter, de som vi har registrerat är de som har medeltida belägg eller som man kan rimligt anta kommer från medeltiden, som har ett ursprung i medeltiden utifrån ortnamn och kartor och så vidare. Och det där beror ju inte på att man hade så otroligt mycket gårdar i Kronobergs län, utan det beror ju på att Kalmar län blev inventerat senaste gången 1974-76. Jönköpings län mitten av 80-talet och Kronobergs län från 95 och framåt tills inventeringen lades ner. Och då hade liksom synen på landskapet förändrats så mycket att då insåg man betydelsen av bytomterna, som man tog med dem mangrant. Man kunde liksom inte skita i dem helt enkelt. Men du säger hela tiden att inventeringen är nedlagd. Alltså, och det är en jädrans massa bytomter i Kalmar län som inte är registrerade.
Jag får inte ihop det här. Jag föreställer mig att det finns väldigt, väldigt många i eran bransch, precis som i den här fältbiologiska branschen. En massa amatörer, halvautister som gillar liksom så här att leta efter någonting och kanske inte är så där direkt poststrukturalister allihop. Va? Men som funkar som ja, samlare gör. Varför släpper man inte in amatörerna i det här systemet och sen har ett ganska enkelt valideringssystem? Precis som ni vet, fågelskådarna. Någon ser en sibirisk järnsparv, rapporterar till Artportalen. Yes. Och då finns det alltid någon som ifrågasätter, kan det där verkligen stämma? Och då är det inte så svårt att kolla det. Jag menar, när det gäller den biologiska inventeringen av Sverige, som också är en bottenlös brunn såklart, så är det här något som kontinuerligt, det är inga, även om nu artprojektet är nedlagt skändligen, så är det här ett kontinuerligt arbete. Låt vara att det drivs av amatörer och det kan också ifrågasättas. Därmed blir detta också då en förbindelselänk mellan nördarna där nere och ni som sitter här. Nördarna här uppe. Som ni kanske mera då. Jag ska bara säga snabbt och glädja Fredrik att det är återupptaget och har fått utökat budget artprojektet. De rullar på det för fulla munkar. Du vet vad jag menar. Men det finns en skillnad här mellan natur- och kultursidan som jag funderar väldigt mycket på. Och det är det att nu känner jag inte kulturinventeringarna eftersom jag har varit borta ur den sfären ett tag. Men när den här utredningen jag pratade om, den hade då huvudrubriken, eller stora rubriken var kunskap för biologisk mångfald, under rubriken inventera mera eller återvinn kunskapen. Därför att inom natursidan har man varit väldigt dålig på att systemlägga och ha samlat och veta var saker och ting finns. Utan man gör om det igen och tror att man hittar en annan svamp, ungefär som vi hittar en annan fornlämning. Men det finns en styrka inom natursidan och det är just precis det Fredrik pratade om, det är citizen science. Släppa in amatörerna och vara med i artportalen i de andra systemen och skriva in saker och ting. Så kan vara hur galna som helst. Och där funderar jag på, varför har vi inte något liknande inom kulturmiljösidan? Jag vet inte, jag bara frågar. Ja, så jag skulle säga att det finns ett väldigt stort samhällsproblem här. Och det är ju då att om man tar som naturintresserade, de kommer från många geografiskt sett väldigt olika områden, för de är intresserade av olika arter. Den kulturhistoriska intresset, det är väldigt platsbundet. Ofta folk är intresserade av sin hembygd och det lokala. Och ni vet ju vad som händer på våra landsbygder idag. Det finns inte så mycket folk kvar. Jag jämför skillnaden mellan när jag utehåller föredrag för 10 år sedan och idag. Det är ju hälften med folk. Alltså vi ser en väldigt accelererande urbanisering. Och där vinner ju naturvården mycket, för att där finns ju ofta de naturintresserade. Det låter väldigt konstigt så, men så är det. Och kulturarvet förlorar på den här väldigt kraftiga urbaniseringen som vi har. Och där har vi en väldigt stor utmaning. Och det jag skulle vilja säga att vi hade kanske kunnat bidra genom fornminnesinventeringen eller genom att de här lokala arbetena till en annan trend än det vi ser. Och jag skulle säga att vi har faktiskt lever i ett skarpt läge idag av den anledningen. Det är en jätteviktig poäng, därför att återigen i dessa dagar när vi ser ett amerikanskt presidentval med en, dels att prognosmakare verkar ha sovit eller inte riktigt vet vad de sysslar med, men framförallt a nation divided, och vi rör oss in mot ett delat Europa. Vi har precis samma tendenser i Europa överallt. Mycket beroende på att motsättningen som man upplever mellan olika grupper, accessen till makten, möjligheten att vara med. Och då behöver vi den här typen av delaktighetsprocesser. Och då är det återigen citizen science, hur man nu väljer att göra det, för det där är ju ett jätteproblem. De är viktiga, de behövs. Och där tror jag att kulturarvsarbetet i stort, hela den sektor vi representerar, har en fantastiskt viktig uppgift framöver. Absolut. Men tankarna på det finns ju. Så det är inte liksom att det är liksom något nytt. Och vi tittar på det just nu, men det är inte det som är det mest prioriterade när det gäller hanteringen av fornminnesinformation. Och man kan se det i olika steg också. Det finns de professionella, till exempel skogsbruket, som hela tiden när de är ute i skog och mark hittar lämningar. Eller kommunala planerare som är ute och gör inmätningar eller ute och tittar, kommunala lantmätare. Och sen så finns det hembygdsrörelsen som gör jättemycket bra saker, så finns det de enskilda. Så det är inte så, det är inte svårt, men det är inte enkelt heller. Men många gånger tycker jag, det jag stöter på vad folk säger, det är ju det att kulturarv är svårt. Mm. Och det är det här, återigen det här önskemålet om de vetenskapliga berättelserna som kommer hela tiden igen. Va?
vad är skillnaden mellan en hög med stenar och vad är skillnaden och en fornlämning? Alltså, vissa saker är uppenbara, men andra saker är inte det. Va? Och sen har det ju kommit det här då, att många av de saker som torplämningar har varit underkända som fornlämningar. Det har varit, kärdalar. Ja, kärdalar. Mycket av det som faktiskt folk känner igen, det har vi sagt, ja, men det är inte fornlämningar. Idag får vi ju omvärdera det, men så har det ju varit. Och det är klart, vad ger det människor för råg i ryggen när det gäller att värna sitt kulturarv? När vi säger, ja, ja, det kan ni ta hand om. Vi tar hand om det viktiga här. Men det här när det är naturvården, när man fångar liksom allmänintresset när det gäller fåglar och så vidare, och man kan rapportera in, blir det någon återkoppling då till den som har rapporterat in att det här är verkligen en gråsiltrut? Ja, men det är väl klart. Alltså, det här är ju då hela den där branschen drivs av ärelystnad. Alltså det här är, det är därför det är oftast pojkar och män som håller på med det. De jagar rariteter. Ni vet, det finns en viss skillnad mellan manligt och kvinnligt samlarbeteende. Män samlar på sällsynta saker eller dyra saker. Åtminstone ska de gå och skryta med. Fågelskådarna brukar alltid säga, ja, det var inte vacker men sällsynt. Det förklarar allting. Va? Och det är klart att det finns en enorm prestigevinst för den som hittar just då en sibirisk järnspar. Jag hade en gång en sån här kulturminnesvårdsperiod. Det var när jag var 15 år och just hade skaffat moped. Då brukade jag åka runt i Norra Tjus där jag är uppvuxen och ritade av runstenar och tittade på, letade efter hällristningar och sånt. Det finns en massa sån skit där. Och om det då hade funnits ett system där jag hade kunnat få feedback på det, om man kunde rapportera in någonting. Ja, nu hittar jag ju såklart inget, men jag kanske hade letat lite hårdare. Jag glömmer aldrig den dagen jag kunde rapportera in min första skalbaggsfynd som var ny för Småland. Det var ju en triumf. Alltså, jag pratar om ganska primitiva känslor här som driver många samlare och ja, såna här då nördar. Är det någon i rummet som vet hur många bilder som läggs upp på Instagram dagligen? Ja, precis. Och vad fan föreställer de? Ja, precis. Det finns en sajt som heter Internet Live som ni kan titta på. Nu har jag inte kollat idag, men det brukar ligga på en 800-900 miljoner varje dag. Precis. Som vi laddar upp. Och hur många husgrunder i norra Kalmar län är det? Precis, typ ja, men noll. Exakt. Men hur många alltså, här går det? Alltså, den här... Ja, alltså, Dorcus parallelepipedus. Det läggs upp. Och det är ju självklart vissa, när vi tittar på lämningar, vissa lämningar som är svårare, de är inte, alltså jag menar, vi har ju problem som proffs att hitta igen dem emellanåt, men det gör ingenting, för det är viktigt att människor får vara med och skapa sitt kulturarv, att lyfta fram saker och ting som vi bedömer, på samma sätt som det är viktigt att man är med och tar del av att se vad är mitt naturarv på ett eller annat sätt. Alltså de här yttäckande insatserna i citizen science, jag tror att när vi tänker mot framtiden så är det, vi börjar väl närma oss slutet på samtalet, misstänker för jag ser kollegorna komma här, det är att vad vi gör, det är att vi är en del i ett samhällsbygge, ett samhällsskapande på olika sätt och vis. Och vi måste fundera över hur skapar vi ett möte så vi inte bygger bara polarisering mellan grupper. Därför att det samhälle vi lever i håller på att polarisera. Det går fruktansvärt fort den polariseringen just nu i det Sverige som vi lever i det Europa vi lever i och på hela den värld som vi lever på. Därför har vi ett uppdrag då också. Absolut. Absolut. Mm. Precis. Nu har vi faktiskt en minut kvar enligt klockan. Det finns säkert någon fråga. Ända nere. Hej, Otto Ryding, Boverket. Alltså lite rått med formen och sånt. Det finns ju mycket som vi inte vet, men vi har ju rätt bra koll på dem. En gång skrev jag en artikel där jag råkade säga att ja, det finns 100 pungmesar i Sverige. Finns det någon som vågar gissa hur många 1700-talsbyggnader vi har? Alltså lite grann det där att det finns en jättestor del av vårt kulturarv som vi inte alls har någon bra koll på. Sen är jag rätt så svag just för Paul Sjöbergs variant. Varför utnyttjar vi inte allmänheten mer än vad det gör? Ja, det kan vara svårt att inventera stensättningar. Men byggnader kan faktiskt allmänheten inventera själv. Och det har funnits en oerhört möjlighet att man har haft ett gemensamt system att utnyttja allmänheten att inventera sina egna miljöer. Det finns ju platser där man kan lägga in också. Det finns massor med olika små platser som olika människor har byggt
du lägger massor med tid och kraft på att bygga sin egen lilla modell och samla lomanminnen och så vidare. Men det där samlade systemet och där man kan skaffa sig en överblick över vad som finns i Sverige, det finns inte. Jag tror att den svenska psykiatrin skulle avlastas betydligt om väldigt många människor fick möjlighet att delta i den typen av inventeringar. Fast jag vill faktiskt lägga till det som är ganska väsentligt här, att min erfarenhet av det är det att man vill ha närvarande experter. Man vill inte bli lämnad ensam. Vi har ju länge drivit det här att ta hand om ditt eget kulturarv, förvalta ditt eget kulturarv och berätta dina egna berättelser. Men folk känner sig mer övergivna än frigjorda på det sättet. Så att kulturarv kanske är speciellt jämfört med många andra här. Men det här behovet av liksom mötet med den närvarande kompetensen. Alltså, jag skulle säga att det är jättebra. Jag tycker vi ska engagera medborgare mycket mer. Men det kommer också ställa krav på oss att finnas där. Det var det som låg bakom den här frågan om återkopplingen. Att komma ut och åka ut. Det är inte bara att sitta och sköta en portal. Utan det kommer att kräva vår närvaro. Och jag tycker vi ska ta den utmaningen. Absolut. Och krav på att vi lär oss också att bli jätteduktiga. Och det tror jag vi är redan idag som sektor betraktat. Men att kunna bli ännu duktigare på att möta människor. Inte bara just som experter, för vi är ju experter. Men för som medskapare, som medsamtalare i det etta bygge av hur vi betraktar kulturarvet. Det icke-statiska som är föränderligt, som är tolkningsbart. Absolut. Och som vi alltid måste relatera oss till på ett eller annat sätt. Nu måste jag faktiskt avbryta för jag ska åka och hämta barn. Jag tänkte bara avslutningsvis en fråga till var och en av er. Du vet inte om att du kommer få den här frågan. Nej. Men ni vet de andra. Favoritkulturmiljö. Då kommer du få svara sist. Eller du kan få svara först. Ja, just nu skulle jag säga norr. Nej, jag ska säga så här. Jag är inne i en period nu sedan några år. Där jag tycker väldigt mycket om bunkrar. Från första världskriget och framåt. Jag håller på att spara på bunkrar. Jag åker runt och tittar på bunkrar. Du var inte här igår kanske med en bad history. Man liksom... Nej, jag skulle inte hålla med om det här. Jag kan rekommendera anläggning 8 mitt inne i Bodens fästning. Alltså, det är grejer det. Eva? Ja, eftersom jag fick frågan här innan här så har jag hunnit tänka efter och det gjorde det mycket svårare. Jag vill säga eftersom jag har ganska många miljöer. Jag hör ju till skogen kan jag säga. Men just nu så är det väl fäbodar eller sätrar då, som vi säger i Värmland som är det som jag ömmar lite extra för. Fredrik? Äldre slottsparker. Typexemplet Strömsrum vid Alsteråns mynning. Gamla alléer, parkträd, knökfulla med skalbaggar. Det är kultur och natur i skön förening. Det finns en plats, nu ska jag avsluta, som är mer sevärd än någon annan i hela landet. Och det är UFO-monumentet i Ängelholm. I FMIS finns det en sån Strövelstorp 47-1. Gå in och titta där. Tack för oss. Tack så mycket för det, Rickard och ni andra panelen. Jan-Olof, du kommer att sitta kvar. Ja, det vet jag. Du är strax tillbaka, ska jag säga. Det blir den sista punkten som kommer handla om varför kulturarvsarbetet syns så mycket i debatten just nu. Och då kommer även Lars Hambreus, riksantikvarie, medverka och några gäster till. Så att vi kör igång 3:15 igen. Återigen, stort tack.